Kronen Keating nöjer sig inte med att vara frontperson i irländska pojkgruppen Boyzone och samtidigt göra framgångsrik solokarriär. Han är dessutom radiopratare, tv-programledare och manager för Boyzones arvtagare på flickrumsskivspelarna gruppen Westlife. When You Say Nothing At All var Ronans första egna singel och dessutom ledmotiv till filmen Notting Hill. Jag tycker att det här var mycket bättre röstlikhet, tycker jag. Absolut. Ja. Jag kan säga här på skärmen, är det en som har skrivit här, en tjej som heter Tanja, som skriver så här: kan han inte öppna munnen? Alltså jag tror inte att han kan göra det, för sången ligger ju precis bakom. Ja, just det. Det men det är väldigt likt i alla fall, det tycker jag. Ja, men det var inte så mycket, det är inte lika mycket show i det här numret. Jag vet inte hur mycket det är som spelar in. Men dansen var ju fin. Alltså jag tycker att det är ett problem med de här pojkballaderna, för de är ju hela tiden på gränsen till... Det finns ju många som helst framförallt. De tar aldrig slut. Det finns ju hur många ballader som helst. De hittar, men det, i och för sig är det ju väldigt bra ballader. Men hur många som helst alltså. Men om du tänker Boyzone, som de hade ju det absolut vanligaste konceptet för ett pojkband. En mesig kille, en tuff kille. Och problemet med Boyzone är ju att det var Ronan Keating som var den tuffa. Och han är supermesig. Ja, det är inte så. Men det framgick ju här också. Ja. Ja, och vill ni rösta på Jesper som Ronan Keating, så ringer ni 0718 210 0.